Av 1800 ansökande valdes 6 individer ut med målet att cykla genom hela Sverige inom loppet av 12 dagar. Det är hardcore och det är magiskt vackert. Med sina 225 mil och 20 000 höjdmeter är Unmapping Sweden landets längsta och tuffaste cykeltävling. Från Kiruna i norr till Smygehuk i söder. Det här är min lägsta point på den här resan. Deltagarna i årets Skoda Cycling Team har i månader förberett sig genom fystester, träningsupplägg, mental coaching och hundratals mil på sadeln. Med alla förutsättningar och den bästa utrustningen väntas ett stort äventyr. Jag skulle nästan behöva dra ner dagarna. Det här börjar steka mig ordentligt. På vindlande grusvägar, glömda stigar och väderbiten asfalt. Här blev det riktigt ledigt. Det här är en dokumentärserie om ett oprövat äventyr med unika individer mot ett gemensamt mål genom Norrlands skogsvidder fram till havet i söder. Regnet jagar oss nästan. Ett mentalt och fysiskt kraftprov. Han som har lagt den här banan, han måste gilla att plåga folk. Som tänjer på alla gränser. Jag har en ny low point i livet skulle jag vilja säga. Mår otroligt dåligt. Back. Ska välja någon typ av rutt här. Se om det går. Dagen till ära. Fullt av jävla knutt så fort man inte rör sig. Den största utmaningen för mig tror jag blir att fylla på med energi regelbundet och hitta energin. När jag blir hungrig blir jag rätt så tyst. Går det ännu längre tid börjar vi komma att se sådana här problem som att tänka klart. Och det är ju, då har det gått ganska långt och det är ju inte bra alls. Det här är ju inget bike race, det här är ju egentligen ett socialt projekt. Det är ju annorlunda att sätta ihop ett gäng människor som inte känner varandra som ska hänga ihop i 10-12 dagar. Det kan ju skapa en massa intressanta situationer och intriger. Det börjar regna. Ja. Det är bara grått. Inte kul. Det här är inte roligt idag. Cykla själv, det regnar. Så drar jag upp hörlurarna och sätter på hög musik bara för att tänka på något annat. Men det är ju mest för att trycka bort tankarna. Jag känner mig ganska tveksam till om Kajsa kommer att klara det här på egen hand. Jag vill se om jag klarar fram det här. Känns lite motigt just nu. Om jag ska vara helt ärlig. Jag tycker att grabbarna ibland när de är hungriga inte är så rationella och så bra på att liksom lösa problem. Jag säger ju det till Andreas och han går igång i 190 och börjar säga saker till mig som bara, alltså det var så låg nivå. Till slut så ber jag honom hålla käften. Som par så är man nog väl på olika nivåer. Och då är det ju extra viktigt att man hjälper varandra, att man stöttar varandra i den mån det behövs. Att man har en dialog, att man inte bara sitter tysta på cyklarna i 2 timmar. Om det inte är så att man verkligen vill det. Jag tycker och tror att vissa har tagit sig lite vatten över huvudet. Snackade lite väl mycket innan kanske. Och inte kunnat riktigt leverera. Det är bara en liten span. En annan har ju såklart hållit käften hela tiden. Och tänker jag fortsätta med. Jag blir väldigt primitiv under en så här resa. Se att det går emot, det är regn. Jag har inte ätit riktigt bra. Och sen kommer en konflikt. Den här konflikten kan ju lätt bli större då än vad den egentligen behöver vara. Andreas är ju en klok person. Han inser att det inte var så hög nivå på det här. Så när vi har ätit, då kommer han fram till mig och kramar om mig och säger att du är en stor människa, Marie. Och sen är vi liksom klara med det.
och kollar om grabbarna är vakna. Definitivt händer ganska mycket här. Man kan bryta när det är 2 mil kvar. Det finns ju någon som gör det. För att det på något vis känns övermäktigt. Man har cyklat 223 mil, men de här 2 sista milen, för en del blir det övermäktigt. Morgon grabbar. Tja, hur går det? Det går bra. Snyggt. Ja, vi är ju snart klara. Härligt. 12 mil utan frukost. Eller utan stopp. De här vägarna känns lite taskiga när man kört så här långt och så studsar runt på en jävla åker. Ser inte lite vart det sitter fast bara? Mekaniska problem. Jag har min jävla kedja som... Jag hade lite lätt problem mot slutet. Så att jag kunde inte köra på några växlar. Jag kunde inte liksom växla mellan stora och lilla klingan framväxeln heller hur jag ville. Så att kedjan hoppade nog kanske 200 gånger. Ganska jobbigt. Det är så här störningsmoment som man inte vill ha. Vi är på sista milen! Ja. Skönt ju! Och det är ju faktiskt så att några av de tuffaste backarna är bara några mil från mål. Sista 50 milen så kan man vara precis var som helst på den mentala kartan, om man nu säger så. Man kan vara totalt nere i fotknölarna och inte ha någonting mer att ge. Vi har precis typ dragit en high five och 1 kilometer kvar och säger nu trycker vi sista mot mål. Och då hör vi hur det låter något från Amirs däck. Så då kommer den här tanken, nej, det kan vara en speaker. Jag kör 22 mil i rad, det ska väl bli totalt typ 24-25. Det var en timme kvar, ungefär. William, min pojkvän, jag ringde han i förrgår i panik, för jag ville inte cykla själv. Och så visste jag att han var peppad och hade en cykel. Så du körde hela natten. Tillsammans är vi starka! Det är så. Jag hade inte gjort det här själv. Fy fan alltså. Ja, det är svårt att förklara hur glad man kan bli över att folk bryr sig så mycket. Att de vill ut och cykla på grusväg med mig för att jag inte ska vara ensam. Alltså jag har aldrig känt så mycket kärlek från så många olika håll. Det är som mänskligheten bara visar sig från sin finaste sida. Och så fort man ser någon så börjar jag nästan gråta. För att det är så... Ja, det är otroligt och det är så otroligt fint. En kilometer kvar och säger nu trycker vi sista mot mål. Och då hör vi hur det låter något från Amirs däck. Då ser vi att det sticker in en järnspik i däcket. Amir är på väg att rycka ut den. Jag skriker, låt den vara, nu cyklar vi. Så det är bara att trampa på och hoppas att vi tar oss hela vägen. Man är ledsen, men man är glad också att man kommer till mål efter 10 dagar. Så extremt skön känsla när man klickar ut pedalerna, ställer ner cykeln och kliver av där. Sen stor stolthet och en tyngd som släpper från axlarna. Extremt skönt. Känslan när jag rullar in i Smygehuk. Jag ser målet där framme och jag och Marie cyklar tillsammans. Det är mer en lättnad. Det var ganska stor anspänning innan som nu helt plötsligt är över. Så mer en lättnad, sen en tomhet som infinner sig, för nu är det ju över. Jag känner mig sliten, det gör jag. Så det är väl tur det då. Det vore ju jättekonstigt annars. Jag är fan 50 år liksom. Jag önskar att mamma var här och ser mig gå i mål. Jag har den här känslan att hon är stolt över mig. Jag älskar dig.
Jag saknar dig mycket. Jag vill träffa er så fort som möjligt. Hela min kropp håller på att gå sönder. Såren läker inte på armar och ben. Var det 16 mil kvar nu, va? Ja. Det är ju typ 12 mil till första möjliga matstoppet. Så jag ska fan fram idag. Om jag inte kommer fram idag så skiter jag det här alltså. En dag till är en dag för mycket, kan man verkligen säga. Jag tror att man motiverar sig genom att se slutmålet, att sätta små mål längs vägen. Ta det dag för dag, tänka på målgången i Smygehuk. Jävligt kul att gå här. Skogen på promenad, det gick en jättefin grusväg rätt fram. Men vi ska gå på jordens sämsta väg istället. Nej. Fuck. Aj. Man vill inte ta sönder någonting. Där och då var min mentala styrka så långt bort att jag ville sätta mig ner och gråta. Det var jävlar att lyfta. Jävlar, jag har glömt att... Det är fan ingen jävla grusväg. Så när man håller på med såna här saker kan man inte ta ut någonting i förskott. Ja, men jag ser Kajsa. Jag blir så himla glad när jag ser henne komma där mot Smygehuk-målet. Jag blir så glad och typ stolt och det är så häftigt att se att hon tar sig i mål. Det var bara glädje. Jag blev jätteglad. Jag har cyklat själv, cyklat med folk, cyklat med Maja, cyklat med William. Att min resa var så pass hård och att jag ändå klarade den. Känns helt sjukt. Alltså herregud, förstår du? Att jag hade velat gjort hela rundan. Ja, men du cyklade halva i alla fall. Du cyklade den värsta biten, Maja. Skoda.